göra fluffy slime. Ja, fast utan hobbylim. Vi ska göra med trälim. Som de flesta har mer trälim än vad man har hobbylim. Ja, så vi ska visa hur man gör. För man behöver göra på ett lite annat, eller ett speciellt sätt. När man ska göra med trälim än med hobbylim. Ja. Okej, den första saken är... Så här blev det. Och det är jättebra på den. Ja. Man kanske inte hör, men... Och så... Alltså det är jättebra. Och kolla, man får inget. Okej, detta är lite sen innan. Ja, bra. Wow. Fast nu fastnar inget. I alla fall jättebra. Och vi rekommenderar verkligen det. Det här blir nästan bättre än hobbylim, tycker vi. Hejdå! Hejdå!